Jag ska börja med att ta kort på er, för jag får höra från min infosäkavdelning att ingen agil tycker att det här med infosäkerhet är intressant. Och det tycker jag är fel. Vi pratade lite grann igår och då var det någon som sa det att det är väldigt mognadssäcken när man kan komma från Försäkringskassan och prata informationssäkerhet på Agila Sverige. Så det är jättekul. Jag tänkte prata om informationssäkerhet, hur det faktiskt kan döda en organisation eller kanske bristen av det. Men innan vi pratar om huret så måste man ju förstå vadet. Och vad är då informationssäkerhet? Och det kanske handlar om mer än man kanske tror. Det handlar om att informationen ska finnas tillgänglig, den ska vara tillförlitlig, den ska bara kunna tillgås av de som ska ha behörighet och man ska också kunna följa upp vem det är som har använt sig av informationen. Och anledningen är ju givetvis den här hotbilden som vi ser. Och det kan ju vara icke-antagonistiska hot, det är naturfenomen, fysiska skador, men också resursbrist, om man kanske inte ska använda ordet i det här sällskapet. Men det man kanske mest tänker på är de antagonistiska hoten. Det är DOS-attacker, manipulering, identitetsstöld, terror. Terror. För det växer fram en ny hotbild i vårt samhälle. Förut om jag skulle begå ett terrordåd, då var jag tvungen att finnas på plats. Och det var ganska dyrt att skala ut. Nu kan jag med ganska små medel göra en omfattande attack och behöver inte ens finnas närvarande. Det finns nu både PAS och alla de här olika, men det finns också SAS, Crime as a Service. Och nu skojar jag inte. Och det vanliga är ju då att man sprider kod via ombud, att vi själva omedvetet deltar i de här attackerna. Och den vanligaste källan för skadlig kod ligger i banners. Och sitter vi i Sverige så sa då försvarets radioanstalt, jag måste använda alla orden nu här, inte bara förkortningarna. Och det var i Sverige DN, Aftonbladet och Blondinbellas blogg som var de vanligaste källorna till skadlig kod i svenskarnas webbläsare 2014. Samtidigt så säger våra apputvecklare att de lägger ingen eller lite tid på informationssäkerhet när de bygger appar. Så det är inte så konstigt att man vänder sig då till webbutveckling. Och då måste man ju förstå att man måste ha ett tillräckligt skydd för det här. Och vad är då det? Ja, skyddsnivån den styrs av skyddsvärdet. Och vad är då skyddsvärdet? Och då säger Sveriges lag att man ska informationsklassa all sin information. Och undrar man hur man gör och vilka klasser som finns så kan man då vända sig till Myndigheten för samhällsberedskap. Det är mycket fina ord man kan lära sig. Och de har då exempel på modeller och klassificeringar man ska göra. Och det här är alltså redan lag idag. Och när man då gör det här så är det också viktigt att tänka på vilket ansvar har jag nu då? Om jag nu bygger en applikation och så har jag våra servicesystem och så går det ut via internet. Och så har vi en snubbe här med en mobiltelefon och stora pillar. Hur långt räcker sig mitt ansvar? Och då tänker ju många, men jag har ju ingen kontroll på internet. Och jag har ju ingen kontroll på den här individen, vad han har i sin ficka. Så det där är väl mitt ansvar. Sen kan jag väl glömma bort resten. Men så är det inte. Vi har ansvar hela vägen ner till individens telefon. Har jag byggt en applikation där man kan ha information i telefonen, då har jag ansvar för informationssäkerheten. Detta innebär att Försäkringskassan har personuppgiftsbiträdesavtal med alla telefonoperatörer i Sverige för att vi har informationsansvar för de här sms:en som vi skickar till babbande föräldrar. Jag ångrar ni att ni gick hit. Det är som att vi vill veta. Och när vi då tänker informationsansvar i klienten så räknar då igen Försvarets radioanstalt med att 55% av våra webbläsare är infekterade med någon sån här slags kod som man kan använda för att titta på vad kunden gör. Styra om anropen till någon annan och liknande. Så att den här informationen man har kanske kommer någon annanstans. Och då tänker ni, ja, ja men vi är ju så vana att dela allting så det gör väl inte så mycket. Men det gör allt annat också. Och det är inte så kul om era barn går in och söker ett jobb och säger, du vet vad, jag kollade upp din pappa och visste du att? Och därför får han inte jobb. För det som är av värde här är ju våra personuppgifter. Och det är ju vår tids hårdvaluta.
Personuppgifter är ju både information om vem jag är, men det är också information om mig. Både direkt och indirekt. Att jag är en kvinna i 44 år, det är ingen personuppgift här. Men om jag lägger till att jag skulle råka bo i en liten ort i Sveriges inland, blir det plötsligt en personuppgift. Och om vi då tänker open data och big data och stora mashups, ja, då kan man lätt ha små stycken som i sig inte är personuppgifter. Och det blir plötsligt. Viktigaste egentligen av de här uppgifterna att skydda är det vi kallar för känsliga personuppgifter. Och det är information om politiska åsikter, religion, ras och liknande. Men även saker som medlemskap i fackförening. Jag insåg i måndags att på alla de här annonserna så står det så här, facklig representant. Ja, men det är ju faktiskt en känslig personuppgift som man egentligen ska skydda. För oss på Försäkringskassan är det framförallt då information om hälsa och sexualliv som är då den känsliga personuppgiften. Så vi hanterar ju det här hela tiden. En viktig del i det här då, för att just jag ska kunna ha sån kontroll som individ, det är att jag måste kunna ge ett medgivande om mina uppgifter ska lagras. Och jag ska också kunna ta bort det här medgivandet. Och jag har rätt att veta vad du lagrar om mig. Det är ett bra trick om det är någon sån här telefonförsäljare som ringer och säger, hej, jag skulle gärna vilja ha en lista på all information ni har om mig. Då slutar de ringa. Också en sån här sak som man kanske inte tänker på, att det här krävs också om man lagrar på personen sin device. Kommer ni ihåg att man hade ju ansvar hela vägen till enheten? Ibland ser man så här, hej, vill du spara den här filen på din enhet? Och så kommer en så här lång klausul i de amerikanska personerna. Och det är just för att man måste faktiskt ha tillstånd att lagra även på kundens enhet. Även om man kan tycka att det här är ju helt självklart. Det vi kanske mest retar oss på i webbutveckling är ju då implikationen det här får på de här grejerna som vi alla gillar. Webbstatistik, molntjänster och den älskade kakvarningen. Därför har vi den som dyker upp när man ska göra till sådant att lagra på kundens enhet. När det gäller webbstatistik, ja, IP-nummer räknar ju som personuppgift. Men även om man scramlar det så kan man ju då indirekt räkna ut individ. Och det är därför till exempel svenska myndigheter inte får använda Google Analytics som webbanalysverktyg. För att de säljer ju vidare våra uppgifter. Och det är väl ganska bra att inte vi säljer vidare uppgifterna om hur ni rör er på Försäkringskassans webbplats. Men vad är det som händer nu? Jo, 2018 så kommer ett nytt datadirektiv från EU. Och det betyder att det här blir direkt lag. Man kommer att göra viss lagförändring i Sverige. Men det blir ändå en förtydligande. Och det innebär egentligen att man förändrar lite lagtexter lite dit. Det blir några förstärkningar. Men i den stora konsekvensen som ni kanske kommer att märka av är att det plötsligt kommer att kosta ganska mycket om man släcker personuppgifter. Och den summa man kan få maximalt om man då blir utsatt är 200 000 per individ. Eller 3,5% av årsomsättningen för ett bolag. Och då kan man tänka, men hur får de veta det? Jo, har man ett sånt här informationsläckage, då måste man anmäla det till Myndigheten för samhällsberedskap och man måste meddela de individer som är drabbade. Och ja, jag sa 200 000 per individ och 3,5% av årsomsättningen. Det kan ni tänka på hur många som överlever det. Så vad ska man då göra? Jo, vi pratar ju agilt och ni undrar kanske, vad har det här med agilitet att göra? Och det vill säga det är att om ni tittar tillbaka på de sakerna som jag visat, de faktorer jag visat, så är det inga saker man lägger på i slutkanten. Det är ingenting som man kan tänka, aha, det är med informationssäkerheten, vi går till juristen. Utan det här måste man tänka på från början. Man måste prioritera den här frågan. Man måste skapa kunskap. Och man måste ta action nu, innan den där fakturan kommer från kunden. Och vi hade ju lite punk igår, så vi tar lite Kent idag då. Och en bra grundprincip är att man försöker vara lite snällare än vad man behöver.